eso tal. Sådär. Det är otroligt att jag måste ta hand om det. Jag som inte ens gillar människor. Särskilt inte såna som dig. Jag förtjänar så otroligt mycket mer än det här. Fan vad äcklig du är, Mats. Fan vad äcklig du är. Du kan inte... Du måste ha flytkuddar. Snälla. Du sjunker nu utan kuddarna. Sluta, Mats. Det är klart det är dina kuddar. Kuddarna. Det är kuddarna. Ska du sjunka? Det är dina... Okej, okay, då skiter du då. Då får du sjunka då. Jag kommer inte äta upp dig och du kommer inte bada vatten heller, gör det bara så att du vet. Idag ska vi fokusera på uthållighet, så det gäller att vara disciplinerad och hushålla med krafterna, men ändå naturligtvis ligga på. Mats här undrar om han kan få simma med er idag. Nej, det går inte, förstår du väl. Det här är elitsimmare, vi tränar för DN, då kan vi inte ha med en sån där. Ja, vad var det jag sa? De har ingen plats för grönsaker i den här gruppen.